Hej allesammans, nu var det dags igen. Vi ska åka och hälsa på en av mina närmaste vänner. En polare som har fått mig att garva till tårarna rinner. En polare jag har gjort jävligt mycket kul med. Han förtjänar helt enkelt ett helt eget avsnitt, eller snarare en egen presentation. Så jag tänker att vi sticker till Ljungby. Nu till det allvarliga. Metylfenidat, dexamfetamin. En sak är säker. Min vän har missat sina medicinska utredningar. Frågan är, föder hästkrafter en duktig förare? När han sitter bakom ratten finns inga hämningar kvar. Ska du stå så som en bonde? Ja, det ska jag. Isak Kainemo. Jajamän, det är mitt namn. Så jag antar väl att jag ska prata lite om min egna bil här nu, eller Filip? Är det du vill jag ska göra, eller? Vi börjar om. Sagt till en stor stil, men jag klarar fan inte av det. Varför inte det? Nej, men det är fan så. Filip. Ja, jag har försökt att förklara innan. Nej, att du har missat. Du fuckar upp mitt liv. Okej, Nemo. Kan du berätta lite om din bil, eller? Jag kan berätta om min bil. Detta är en E46 Coupé från 01. Om det har någon betydelse. Det brukar folk säga i videos och sånt här, så jag tycker det var viktigt. Det är en 330 motor i med lite chips från Fexen. Kan man slänga in den här lite fint så. Den är nästan original? Nästan original. Det är rensade katta och Fexen-chip i den. Och det är ju egentligen bara för det. Ja, det bara funkar ju, det går ju. Vad pratar vi om då? Vad är det för effekt i en sån? Ja, 240-250 hästar kanske, max. Så det är ju inga inte så stora hästar om man säger så. Men vadå, man behöver inte ha 4, 5, 6, 700 hästar då för kördrifting? Nej, men vissa tycker nog det. Men jag tycker ju inte det. Jag har väl alltid hållit på att köra bilar med ganska låg effekt och köra drifting med. För jag tycker det är mycket roligare när man... Jag tycker det blir en helt annan utvecklad körstil typ. När man kör med lägre effekt än vad man gör när man kör mycket.
Sen kommer ju folk hoppa på med det här med, men det är ju mitt tycke och min sak liksom. Så mycket fäste och lite effekt, så det går fort. Tycker jag är skoj. Fort in i kurvorna liksom. Men du har hållit på att köra drifting länge, eller? Du skaffade första bilen när du var typ 10, va? Nej. Nej. Då hade jag lärt mig köra traktor. Jag är uppvuxen på gård. Okej. Okay. Jag står i en gammal t-shirt, golfkepp. Ja, det ser ut som någon har släpat dig bakom en lastbil. Ja, så blir det någon kring däck och kör bil. Ja. Vi har ju provkört här idag, då, som jag sa innan. Det har varit lite test and tune. Ja, det har varit, och Filip har filmat lite. Så det ska bli roligt att se när han klippte ihop det. Ni kan ju få kolla här under då, ska ni få se att jag inte ljuger också. Ja, för det är många som tror att det är lite mer under huvudet än vad det ser ut som. För. Men jag skulle nog vilja säga att det handlar om din körteknik som gör att bilen ser jäkligt lätthanterlig ut. Ja. Men det är alltså en stort sett helt original. Ja, M54 B30. Och sen så åker jag HSD coilovers och ett par andra länkarmar. Och sen åker jag droppspindlar också. Som jag inte vet vad fan det var för nu. Men ja, det åker jag. Och sen åker jag E36 aluminiumkylare. Med internt expansionskärl. Och det funkar jättebra tycker jag. Så nu gör det i alla fall. Men vi har kört ordentligt idag, så det ska nog fungera på banan med. Men vad är det du kör ju? Alltså när man tittar på den här bilen, så är det första man tänker på, det är ju inte att det är en BMW nästan. För du kör jäkligt japanskt utseende. Ja. Du har ju inte... Jag tycker ju att... Din bil sticker ut lite om man jämför med de andra BMW-bilarna i Sverige. Ja, det kan nog stämma lite till viss del. Nej, men jag tycker det är mycket roligare när det ser lite effekt ut liksom. Det ska ju se snyggt ut på banan här. Vad heter kittet du kör med? Homespots heter det. Det är från England där. Okej. Så det är ett helkit med både skärmar och stötfångare och allting. Och sidokjolar. Det får bilen verkligen att se. Den blir enhetlig liksom. Det flyter ihop med fälgar och... Ja, precis. Och det är oftast så... BMW-scenen i Sverige är ganska lik Volvo-scenen. Vad menar du? Ja. Blir du kränkt? Nej. Nej, det jag menar är att... Ofta så går bilarna ganska höga, inget fitment, inga schyssta fälgar. Nej. Men du har ju tänkt på alla detaljer. Nej, men jag tycker det är mycket roligare. Alltså när det ser häftigt ut också. Sen såklart så ska det väl fungera under mig. Men man får ju banka lite mer än andra kanske i hjulhus och sånt. För att få det att passa liksom. Bak till exempel har jag ju då på andra... Där har jag ju köpt specialbeställt fjädring till den då bak. Så de är kortare. Okej. Och sen så har jag fått sätta dit andra länkarmar och så kapa upp i golvet. Det har varit lite modifieringar då. Ja, så han kan fjädra. Du hade lite problem med fästet, sa du. Du körde inte den däckdimensionen du brukar vara på. Nej, jag brukar inte vara på den. Men jag vill ju åka, jag har ju kört ett tag liksom med mycket olika bilar. Och nu så kände jag väl att jag ville på något sätt steppa upp gamet lite. Och köra lite snabbare liksom. Fast med låg effekt och tycker den körstilen och det sättet kul. Och det ser häftigt ut med tycker jag. Ja, du har verkligen fått till det, för man ser verkligen hur bilen bara sätter sig i backen. Det fjädrar ner och bara hugger till i backen. Ja, precis. Riktigt bra grepp. Så idag har jag bara åkt på begagnade 225. Men tänkte prova Valinos nu 265. Så har beställt hem det, så får vi se hur det funkar. Men det ska nog fungera bra att ha en god känsla. Det var ju inte så mycket grepp idag, det gick rätt så sakta. Men vad får du din teknik ifrån? För när man tittar på din körning, det ser ut som du inte är rädd för någonting. Du är inte rädd för att riva någons hus, du är inte rädd för att köra ihjäl någon och du är inte rädd för stora bränsletankar fyllda med diesel. Nej, men jag har suttit och kört simulator sedan jag var kanske 11 eller någonting. Så där har jag ju fått, tror det eller ej, men jag har fått sjukt mycket lärdom därifrån. Och fått den att känna sig tryggare bakom ratten också. Jag har åkt för det mesta BMW, jag hade en R32 Skyline tidigare. Men jag är rätt trygg i en BMW med hur den rör sig och på det vis liksom, så jag tror det är lite det som det handlar om. Just det. Jag skulle vilja titta lite närmare på bakvagnen här. Ja, det är inte så märkvärdigt. Men det är lite flinta lucka va? Ja, men det ska vara en platta här. Du ska ha en person här som driver bilen. Jag måste säga det, så vet alla experter det sen att det ska vara en platta där. Så slipper man samla på grus. Men... Det är ju fan ganska lönsamt ändå, man är i snålänning så att man får ju lite nytt grus till planen hemma liksom. Här ser man ju egentligen inte så mycket. Men jag har ju bytt bussningar
Och sen har jag en diff som är 391 utväxling. Så det blir lite lättare att spinna på hjulen med lite effekt. Och sen... Är det det som är det hemliga receptet? Nej, du vet inte. Det underlättar ju till att hålla liksom på olika hastigheter liksom. När man kör mindre effekt med ju. Sen tycker jag ju det är förbannat roligt att växla med ju. Det är ju så jäkla kul. Kan jag visa här nu om Filip? Kan jag visa nu hur mycket fjädring jag har bak? Det är väldigt mycket liksom. Det är bra, det slår i lite där med. Ja, men det slår i, men det ska det göra. Men så här har du det bara för att du ska få bra fäste? Ja, jag tycker det är roligare när det sätter sig liksom. Men sen får man se hur det går med 265 Valinos. Man behöver inte ha så kaxig nu, för det kan ju vara så att man får skruva på dem så de är helt stumma med ju. Så det inte orkar. Men vi får se. Det ska bli spännande i alla fall. Men vad har du gjort invändigt så? Vad sitter du för stol? Sitter du still? Jag har på Driftwork-stolar som jag hade i min Skyline tidigare. Så jag köpte tillbaka dem faktiskt av han som köpte min bil. För jag sitter så jäkla bra i dem och jag trivs jättebra i dem. Och sen så är det en halvbur då, som mina goa skåningar har gjort i Clueless. Skitduktiga är de. Blivit asbra, så jag är jättenöjd. Och sen har jag ju inredning kvar fram. Dörrside och instrumentbräda och matta på golvet också fram. Så den är ju, vad ska man säga? Den ser ju halvt gatlaglig ut om man säger. Den gör det och det ser jäkligt fancy ut med den ljusa inredningen ihop med den guldiga buren. Och... Jag trodde inte jag skulle tycka om det först, men nej, jag börjar fan digga det också. Alltså. Det passar ihop med alltihop. Det var tur jag övertalade dig. Ja, det gör sig bra mot det röda ändå. Vi får väl ta och tacka för att vi fick komma hit idag. Mm. Och nästa helg är det Sturup. Jajamän, Sturup. Får jag följa med då? Ja, det är klart som fan du ska följa med, Filip. Nej, men det blir kalas. Jag tror det blir skitkul. Det blir mycket folk där nere med. Clueless-grabbarna kommer ju komma ner där. Och Oak Tree Outlaws, allihopa dem. Och allihopa. Du är också med där ju. Med din bil där. Men, ja, så vi blir ett jäkla gäng. Så några Motalabor med sköningar som också kommer feta bilar. Så det blir... jag tror det blir jävligt roligt. Jag tror det blir roligt även fast bilen skulle gå sönder. För det är så jävla gott häng liksom. Du får åka hem och sova nu, Filip. Får det? Ja. Gött. Mm. God natt allihopa. God natt. Det är inte ens natt, Isak. Jo, det är halv två på natten. You know it's right when we moving in. I got my crucifix. God always working. You see the sign like the Eucharist. I know that knowing God is truly life, so I'm choosing it. Try to get used to it. I gave my fear to God and really I couldn't do it since. You really want to grow, then watch the crew that you're moving with. I'm talking with the Lord to turn my eyes from this foolishness. He set the harvest ready, so go out for the fruits of it. Yeah, I'm done with staying on the surface. Let's get down to the root of it. I know it's really simple, so I stick to the root of it. He gon' be true to it. I'm walking every day. He gave the armor I'm suited in. The purpose of my life is not to run from the pain, 'cause when it rains, he didn't cause it, but he's making a tool of it. I'm talking with the Lord to turn my eyes from this foolishness. He set the harvest ready, so go out for the fruits of it.